kör vloggen med Boy här. Och Emilia. Och Arturboy. Vaknade 1:30. Typ gick upp, satt med datan. Fixade lite. Träffade Artur och Emilia. Ja, Emilia har slaggat här. Hon har gjort samma saker typ. Mm. Jag vaknade av 1 kanske. Sen satt jag med datorn och åt några mackor, snackade med de här töntarna. Sen stack ett ram här i klockartorpet. Vi flummar sönder, snart skulle vi gå ut till klockartorpets park, eller vad fan man ska säga. Kolla om det är några sköna snubbar vid fotbollsplan. Ja, något mer ni har att säga? Nej. Tja, ha det bra.